Här har vi ännu en i raden på raden av uppgifter där man får veta en graf som tydligen föreställer en derivatagraf. Och så får man då veta att derivatan är ett polynom av andra graden. Ja, det kan man ju nästan se av bilden. Skissa nu några av de graferna till de funktioner som har den här som derivatafunktion. Okej, i ett och samma koordinatsystem. Då börjar i alla fall jag oftast med att rita ett koordinatsystem. Försöker rita det rakt under det här för att man ska känna igen tänket. Det man börjar med är att kolla derivatan, för det här första ska då föreställa. Jag poängterar det. Det här är en derivatagraf och det jag väljer att rita här nere är en funktionsgraf. De första punkterna som är intressanta är de där derivatan är 0, vilket vi kan se antingen som vändpunkten om vi har funktionsgrafen eller som de ställena där den skär x-axeln om vi har derivatagrafen. Så någonstans längs den där linjen så har vi en vändpunkt. Och på samma sätt någonstans längs den här linjen så har vi en vändpunkt. Mellan de där har vi enligt bilden negativa värden på derivatan. Vi har värden som ligger under x-axeln. Vi bryr oss inte om hur det lutar, hur det böjer och grejer, utan vi kollar bara. Det här är hela tiden under x-axeln, alltså är det negativa värden, vilket betyder att det är nedförsbacke. Hela biten där ska det vara nedförsbacke. Till höger om tvåan, ja, då har vi värden som är positiva. Att det råkar vara uppförsbacke där spelar ingen större roll, utan nu är det bara att det är värden som är över x-axeln, vilket i funktionsvärlden svarar mot att det är uppförsbacke. Samma sak på den här sidan. Det är en uppförsbacke på grund av att det är positiva värden. Alltså ska det vara en uppförsbacke. Så där har vi funktionsgrafen. Och då undrar man ju förstås det här med att man skulle skissa några av dem. För nu har vi skissat en av dem. Nej, i vändpunkten är f' lika med 0. Jo, hur kommer det sig att vi ska skissa några av dem? Jag ska försöka förklara det alldeles strax. Här har vi negativa funktionsvärden. Och det är det vi ser som nedförsbacke. Positiva funktionsvärden. Nu bara skriver jag upp det jag sa innan. Okej, så vad menas med att det finns några grafer? Ja, för att försöka förklara det på tydliga sätt så har jag här ritat upp precis den här derivatagrafen. Enligt det tänket som vi just sa så kommer den här först att ha uppförsbacke. Det kommer alltså se ut någonting sånt här till den här vändpunkten som sker vid nollan. Därefter kommer den ha nedförsbacke eftersom vi befinner oss under x-axeln. Ända fram tills nästa vändpunkt där det helt plötsligt vänder och blir uppförsbacke. Så där kommer den i grova drag att se ut. Så där såg den ut om man räknade fram det. Vilket var ganska stämde i grova drag. Grejen är nu bara att hur skulle derivatagrafen till det här se ut om vi istället hade den här funktionen? Den som har flyttat upp några steg. Jo, den skulle se ut så där. Det skulle inte hända ett skvatt därför att den lutar på exakt samma sätt. Den har fortfarande uppförsbacke fram till nollan
Sen har den nedförsbacke fram till nästa punkt och sen har den uppförsbacke. Det enda vi gör genom att flytta upp eller ner är att vi ändrar vilken höjd det är på uppförsbacken, men inte var någonstans den slutar någonstans. Och därmed kommer derivatagrafen att se likadan ut. Och vänder man på det resonemanget så kan man alltså säga att vet vi bara derivatagrafen, har vi bara den här bilden, så kan vi omöjligt säga vilken höjd, vilken placering hade den här funktionen när vi deriverade den. Och det är det man efterlyser här då. När man nu säger att vi ska rita några av dem så kommer det alltså in samma funktion fast ritad på en annan höjd. Det finns flera tänkbara funktioner, men de skiljs endast av en konstant. Att lägga till en konstant i matten är ju samma sak som att flytta upp eller ner. Så där har vi löst den här uppgiften.